Valkompassen inför valet 2026, del 4. Hej! I del 4 ska vi titta på vad partierna har för åsikter om kortare veckoarbetstid, bensinskatt, Palestina, kulturstöd, gratis tandvård för unga, livstidsfängelse för grova sexuella övergrepp mot barn och matmomsen. Lagstifta om kortare veckoarbetstid. Vad handlar det om? Den lagstadgade ordinarie arbetstiden i Sverige är 40 timmar per vecka, men den kan vara kortare för vissa. Senast Sverige lagstiftade om kortare arbetstid var 1973, då man gick från 48 timmars arbetsvecka till dagens 40 timmar. Centern och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket dåligt förslag att lagstifta om kortare veckoarbetstid. Miljöpartiet och Vänstern tycker att det är ett mycket bra förslag. Skatten på bensin och diesel ska sänkas. Vad handlar det om? Skatten på bensin och diesel har sänkts flera gånger under Tidöregeringen. Det finns ett krav att det måste finnas en viss del biobränsle i bensin och diesel. Biobränsle är bättre för klimatet än diesel och bensin. Nu är kravet att det ska finnas 10% biobränsle i diesel och bensin, men regeringen vill minska andelen. Miljöpartiet tycker att det är ett mycket dåligt förslag att skatten på bensin och diesel ska sänkas. Kristdemokraterna, Moderaterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket bra förslag. Sverige ska verka för att fler länder erkänner Palestina som stat. Vad handlar det om? Sverige erkände staten Palestina den 30 oktober 2014 och var då ett av få EU-länder att göra det. Idag har omkring 150 av FN:s 193 medlemsländer erkänt Palestina. Ett erkännande av en stat är ofta första steget mot diplomatiska förbindelser, ambassader och avtal mellan länderna. Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket dåligt förslag att Sverige ska verka för att fler länder erkänner Palestina som stat. Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet tycker att det är ett mycket bra förslag. Det offentliga stödet till kulturverksamheter ska minska. Vad handlar det om? Staten, regioner och kommuner finansierar och stödjer kultur på olika sätt, både genom att bedriva verksamhet som bibliotek och teatrar, men också genom ekonomiskt stöd. Statens kulturbudget är nu lägre än nivåerna innan pandemin. Centern, Liberalerna, Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet tycker att det är ett mycket dåligt förslag att minska det offentliga stödet till kulturverksamheter. Sverigedemokraterna tycker att det är ett ganska bra förslag. Tandvård för personer under 23 år ska vara gratis. Vad handlar det om? Förut var tandvård gratis för unga till och med 23 år. Sedan 1 januari 2025 är tandvården kostnadsfri för barn och unga till och med att de är 19 år. Personer 20-23 år får istället ett dubbelt allmänt tandvårdsbidrag, 600 kronor, istället för 300 kronor som man får om man är mellan 24 och 65 år. Kristdemokraterna och Sverigedemokraterna tycker att det är ett ganska dåligt förslag att det ska vara gratis med tandvård för personer under 23 år. Miljöpartiet, Socialdemokraterna och Vänsterpartiet tycker att det är ett mycket bra förslag.
Grova sexuella övergrepp mot barn ska kunna leda till livstids fängelse. Vad handlar det om? Straffen för sexuella övergrepp mot barn skärps i år. Bland annat höjs maxstraffet för grov våldtäkt mot barn från 10 till 12 års fängelse och upprepade sexualbrott ska kunna leda till livstids fängelse. Det tycker alla partier är ett mycket bra förslag. Den tillfälligt sänkta momsen på mat ska vara kvar. Vad handlar det om? Moms är en skatt som betalas vid köp av varor och tjänster och den är oftast inräknad i priset. Den 1 april 2026 sänktes momsen på livsmedel tillfälligt från 12 till 6% på mat i butik och hämtmat. Den lägre nivån gäller till och med 31 december 2027. Socialdemokraterna tycker att det är ett ganska dåligt förslag att den tillfälligt sänkta momsen på mat ska vara kvar. Sverigedemokraterna tycker att det är ett mycket bra förslag.